Tjena igen, så är tillbaka med en ny video. Episod 18 när vi kommer till på MyPlayern. Och vi lämnade ju in en liten transfer för frågan i förra videon. Och som vi såg det lite snabbt, vi fick ett bud i slutet av Leipzig på 79 miljoner euro. Ett otroligt bra bud. Och frågan var ju om vi skulle acceptera det eller inte. Det var ju liksom den stora frågan som vi ställde oss i slutet där. Ska vi se lite vad mer nya. Så vi är även riktigt, jag vet fortfarande inte riktigt om jag ska acceptera eller inte. Liverpool har köpt Muriel också. Arsenal har köpt Emerick, eller de har sålt Aubameyang. Är det några mer värvningar som händer här? Lille värvar Zaha, alltså okej. Men jag vet inte riktigt. Alltså vi fick ju det här budet på, från Leipzig, 60 000 i veckan får vi. Men jag vet inte riktigt. Alltså det är fortfarande tidigt in på den här transferfönstret som vi ser här. Vi är fortfarande i juli bara här. Så vi har redan fått flera bud. Så jag tror jag ska vänta lite. Jag vet inte riktigt hur länge man kan vänta egentligen. Jag tror inte det är så jättelänge. Men hoppningsvis får vi lite andra bud. Jag tror vi väntar och hoppas att vi får lite nya bud. Men jag vet inte riktigt hur länge den här kommer att vara. Det står inte riktigt hur länge. Nej, det står inte riktigt hur länge man har den där. Men jag tror vi väntar och hoppas på något bättre bud. Jag hoppas jag gör rätt beslut där. Jag hoppas det. Är den fortfarande kvar här? Ja, vi har fortfarande inte fått någonting. Vi kanske ska ta Leipzig ändå. Det är ändå en lite rolig klubb tycker jag. Det var lite 50-50 i kommentarsfältet i förra videon. Det var många, några ville att jag skulle ta det. Några ville att jag skulle liksom försöka vänta ut och hoppas kunna få något annat. Men troligtvis kommer jag inte kunna få någon jätteklubb. Jag kommer inte kunna gå till så här Real Madrid. Så jag kanske inte kommer kunna få så mycket bättre klubb. Egentligen. Är de fortfarande här? Nu är de borta. Eller kan man fortfarande... Nej, de är borta. Okej, de är borta nu. Det var det. Nu får vi helt enkelt 100% hoppas att vi kan få något bättre. Här har vi ett bud. Villarreal. Nej, det känns inte riktigt rätt. Villarreal. Avsta budet. 30 000. Vi kanske skulle tagit Leipzig alltså. Men det är lätt att vara efterklok. Det är rätt, det hade varit kul att komma till någon Premier League eller något sånt där rolig klubb. Nu är första matchen här också. Jag känner inte riktigt att spela den. Alltså gud, nu får vi hoppa. Är det här ligan? Ja, det är ligan till och med. Ja, det är det. Vi blir till och med inbytta. Jag har inte riktigt skött träningen. Jag hoppade resultatet. Jag orkar inte riktigt spela. Men alltså, ja. Vi blev inbytta. Okej, nu börjar jag bli lite nervös här alltså. Jag orkar inte riktigt en hel säsong till med Benfica. Det hade väl inte varit hela världen, men vänta, ett anbud har jag sett här. Wolves. Där fick vi Premier League-budet. Alltså, det här är ju så svårt. Wolves. De är ju inte i Champions League i alla fall. Det kan man ju vara klara för. Kanske inte i Europa League heller, va? Och Wolves. Fasen vad svårt det här ska vara med bud alltså. Wolves, vi kanske skulle tagit Leipzig. Det hade ju varit Champions League och det hade varit lite så. Jag visste att den här videon skulle bli lite svår alltså. Vi får se. Vi simulerar lite vidare. Jag har fått något mer bud. Nu var det här ny speltid. Men det bryr man faktiskt inte så mycket om. Mot Porto, alltså jag känner inte riktigt att spela någon mer match. Vi blir inbytta också. 78 minuten, 3-0 leder, vi verkar dominera ändå den här ligan. 4-0 vinner vi till och med. Ja du, vi kanske skulle ta i Leipzig alltså. Inget mer bud har vi fått. Simulera lite, det kanske kan komma. Det är faktiskt i augusti nu vi kommer till. Så det är ju... Nu är det bara några fåtal dagar kvar här. Vi har inte fått något bud, goddamn. Jag börjar bli lite nervös. Jag börjar bli lite nervös. Jag hoppar till resultatet. Okej. Ett, kan vi få ett sista bud på deadline dayen typ? Verkar som vi totalt dominerar ligan. Fått något bud? Ingen bud. Ja du. Inget bud än.
Nu kommer ett bud här. Nej, landslagsuttag. Fan. Är vi uttagna? Vi är uttagna till landslaget i alla fall. EM-kvalet tycker jag mig nu. Det var ju trevligt att de tänker på oss. EM-kval alltså. Hur gick det för VM? Har de spelat? Jag vet inte, jag tror VM spelat på sommaren i den här på FIFA, men jag är inte helt säker. Fortfarande inget bud. Aj då. Aj då. Aj då. Nu jäklar gäller att vi får ett bud av sista dagen här. Vi har fortfarande inte fått något bud eller? Nej. Alltså har jag skickat in en förfrågan eller? Ångra förfrågan? Nej, men vi är den inskickad för fullt. Ja, nu får vi hoppas att vi får någonting här då. Everton värvar. Mm. Sista dagarna. Sista timmarna nu. Kan man få ett sista? Bournemouth värvar nya spelare också. Kanske bara ska ta liksom nästa bästa, känner jag. Om vi får något bud. Ja, vi får ett bud. Arsenal! Oj! Nu börjar vi snacka Arsenal. Oj, oj, oj. Ja. Känns som vi måste ta det här, va? Vi kan väl inte tacka nej till Arsenal. Jag vet inte om de är i Champions League dock, men Europa League kanske de är med i. De har ju sålt Aubameyang, såg vi tidigare. Jag trodde nästan det var kört. Arsenal kommer in på sista timmen. Vi måste nog acceptera det, va? Jag tror det, va? Vi kan ju inte direkt vänta. Det är några timmar kvar bara. Arsenal är nog roligare än spela i Benfica en till säsong. Och vi skriver på. Det är Arsenal som gäller alltså. Där har vi det. Där har vi det. Jag trodde jag gjorde ett litet misstag där i slutet med att inte acceptera Leipzig. Men nu ska vi se, vad har vi för lirare här då? Vi börjar mål. Då har vi Leno i kassen alltså. Sen har vi Cresswell, har vi värvat in. Oliveira, okej. Okay. Carlos Neva, vänsterback. Många vänsterbackar. Vi har, okej, okay, vi har, vänta, vad fan, hur många vänsterbackar behöver vi? Nej men EA Sport. Vi har fem vänsterbackar alltså. Vi har Alexandro, vi har Nuno Tavares, vi har Carlos Neva, vi har Matias Oliveira och Aaron Cresswell. Ja. Okej. Okay. Men fem vänsterbackar har vi. Undrar det vem som, ja, kan inte vara så kul. Sen har vi Marie, vi har Ben White, Tomiyasu, Rob Holding, Gabriel, Mavropanos. Okej, okay, alltså jag kunde ju lagt någon av de här pengarna de köpte vänsterbackar på en fin mittback, men okej, okay, vad har vi för högerbackar då? Har vi Bellerin, Cedric. Det är allt, så okej. Okay. Det är allt. Okej, okay. Sen har vi Elneny, Palinja. Oj, 85 overall. Okej, okay, okej, okay, okej, okay. Nice. Xhaka är kvar i truppen, han är fortfarande kapten alltså. Men Palinja, tror jag man uttalar det, 85 overall, det är en fin värvning. Orsic. Ja, Partey är där, 83, det är bra. Smith Rowe, 80 bara. Ödegård, 86, okej, okay, nice. Sen har vi Kenny, ja, det var allt alltså. Okej, okay, det var inte så offensivt, behövdes det lite firepower, känner jag. Men ja, okej, okay. Så vi är då anfallaren, känner jag ändå ganska lätt. Enkettia bakom oss, så blir inte jättedom, jätte sådär. Reece Nelson, ja. No. Alltså yttrar, vart är Saka egentligen? Liksom Saka har de sålt eller? Saka verkar de ha sålt, det var ju lite tråkigt. Undrar vart han är. Det får vi kanske se, han kanske är någonstans i, se här vad spelarna har köpt. Inga nyförvärv står det. Inga nyförvärv, här har vi dem. Nummer 9 får vi i alla fall. Får vi se en liten fin bild, där har vi det ju. Nummer 9, 78 miljoner. Köpte de innanför alltså, eller köpte de in oss för. Ganska bra med betalt fick Benfica då. Bra med betalt. Skriver på för Arsenal. Leverkusen värvar Guendouzi. Kan man se någon mer värvning här eller typ? Saka, vänta, Calvert-Lewin presenterat för Real Madrid. Okej, okay, vilken värvning. Vilken värvning, men där har vi det då. Är vi i Champions League? Det kan man ju kolla nu till och med. Får se här. Champions League.
Här har vi, det ser ut som det är Europa League, va? Ja, Europa League spelar vi, men ja, det är väl okej ändå. Så har vi lite internationella matcher här också. Det är mycket, mycket alltså, jag vet inte riktigt. Om vi ska ta det i nästa video kanske. Vi kör internationella matcherna. Och det här. Eller vänta nu ska vi se. Ja men okej. Okay. Europa League verkar det bli. Vi kör väl klart de här då. Vi kör klart vår träning här också. För just nu ser jag att vi är bänkspelare i Arsenal. Det är inte därför vi är här. Okej, okay, vi simulerar klart de sista timmarna. Det är ju tråkigt att man inte kan se vad andra lagen har gjort för värvningar. Det är väl någon glitch när man kommer in i en klubb ny. Så kan man inte se värvningarna. Men vi får helt enkelt se när vi möter motståndarna. Det har säkert blivit en hel del nyförvärv. Liksom 780 miljoner spenderat. Så. Men där har vi det alltså. Vi har checkat in vår trupp. Och nu ska vi spela EM-kvalet alltså. Så nu är det viktiga matcher här på riktigt. Och jävlar vilken tuff tabell vi har. Om ni kollar här nere. England, Portugal. Och nu kom vi in. England, Portugal, Island, Grekland. Jösses. Det var ingen lätt grupp vi fick. Jösses. Ja, det var en tuff grupp. Det är väl ettan som går vidare. Och sen tvåan kval gissar jag på. Men ja, topp två är nog tufft. Men vi kör väl de här matcherna. Jag gissar på att vi blir inbytta precis. 3-0 leder vi mot Island. Så vi kör väl den här matchen. Okej, vi blir inbytta då. Bara några fåtal minuter. Det verkar som vi spelar på topp 82 minuten, så vi får ju några minuter. Men vi leder med 3-0, det är väl viktiga. Nu är det, liksom, det är lite roligt nu, för nu är det riktiga matcher att spela om i alla fall. De senaste landskamperna har gjort det i vårt träningsmatcher. Det har inte riktigt betytt någonting om vi vunnit eller förlorat. Men nu är det ändå 3 poäng på spel här. Oj, ska vi försöka skott direkt! Oj, jäklar, det blev nästan mål direkt. Nu då, jag har chansen igen. Kenny, vi kan köra ett klassiskt. Åh, oh, jag ser bort det. Är det Kulusevski där? Oj, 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 oj. Vilket inlägg. Och vilket mål. 4-0. Kulusevski ser helt fri. Det verkar vara jag och Kulusevski på topp. Känns som stabilt. Forsberg har nummer 10 och jag har nummer 10. Intressant. Men jag såg passningen där och det är ett magiskt inlägg. Och vilken nick ändå. Mycket fin nick. Mål sen. Inte en chans. Det är 4-0 mot Island alltså. Nu då har vi bollen igen. Passar ut på kanten. Vem är det som är där ute då? Oj, det är en dålig passning. Är det en riktigt dålig passning? Karlsson av alla lirare som har fått en landslagsplats. Han, jag tror han spelar typ så här tjeckiska ligan eller något sånt där. Gör han inte det? Tror det. Jag vet inte riktigt vad vi kör för mittfält. Jag tror vi kör Forsberg och Niklas Eliasson som centrala mittfältare typ. Eller jag vet inte riktigt hur han ställer upp. För liksom, kollar man nu, Forsberg är ju centralt. Jag tror nummer 7, det är han Eliasson. Han tror han är vänsterytter. Alltså jag vet inte riktigt. Det känns som den här MyPlayerna är lite så här konstig. Hur de formerar upp trupperna faktiskt. Det har jag märkt. Det har jag verkligen märkt. Alltså, vissa spelare kör bara helt annorlunda positioner. Om ni kommer ihåg när Otamendi, han körde högerytter i Benfica lite då och då. Liksom. Det är så här, ja, okej. Men nu då, Svanberg kör i alla fall. Nu då, Isak löper i mitten eller? Jag vet inte riktigt vad jag skulle hitta på där. Och där är matchen slut. 4-0, vi fick ett lite fint inhopp. Vi gjorde en fin assist. Och vi tog 3 mycket viktiga poäng. Där har vi min assist då. Jag ser Kulusevski springer i mitten. Är riktigt bra inlägg faktiskt. Jag har ganska bra inlägg. Jag är förvånad att min gubbe har så bra inlägg. Troligtvis misslyckades jag väl alla de här målen såklart. Fick ju bara typ 8 med, men ändå plus 15, okej, men det var ju ganska bra. Jag trodde jag skulle misslyckas alla målen, även fast jag fick en assist. Nästa match mot Portugal också. Det kan ju bli lite tuffare. Ska vi se, Portugal, de har inte spelat någon match än. Vi blir inbytta i 78 minuter mot Isak alltså. Ja. Så ska vi se här. Zlatan verkar inte vara med i landslaget här i alla fall. Han kanske har lagt av nu. Jag vet inte, vi har ju kommit ganska långt in på MyPlayn kommer jag på. Här har vi då bytet. Isak mot Kenny Ensoy. Vi ska få en 6,5. Det är väl inte helt omöjligt. Jag kom på att jag glömde kolla resultatet. Och nu såg jag 4-0 till Portugal. Ja nej, men jag bara fokuserar på när jag blev inbytt. Men 4-0 till Portugal. Ja, det känns som det inte riktigt kan bli 3 poäng den här matchen va. Det känns som det kommer vara riktigt tufft att komma vidare till EM med den här gruppen. England och Portugal, jag vet inte riktigt hur det ska kunna gå till, men ja,
vi får försöka göra vårt bästa, men den här matchen känns ju lite körd på förhand. Nu då, vi har chansen. Kan vi försöka få ett litet skott då? Om vi ser luckan där, ja men nej. Nu har vi, och en till chans. Jag skjuter direkt. Det är bara att skjuta här, känner jag. Vi kommer inte få så många lägen. Försöka få någon passning kanske. Vi har skottläget igen. Vi bara bombar på skott, men det går inte in. Det är bra mål i stället. Rui Patricio är mål kanske. Men ja, oj. 6,7 har vi betygen och det är väl okej. Okay. Den där hörnan gick då lite snett, va. Men ja, 4-0, det är klart det är lite tufft. Oj, Forsberg. Kenny, oj, oj, vi sätter den. Där har vi den. Första landslagsmålet i en match som betyder någonting typ, kan man säga. Och vi sätter dit den. 1-0, inte det, eller 1-0. Nej, det är inte 1-0, det är 4-1. Så okej, okay, kanske inte ska vara så glada. Men jag är glad för mitt första landslagsmål på riktigt. Och de andra har ju varit träningsmatcher så, men det här är ändå på riktigt. Vi sätter en assist av Emil Forsberg, tror jag. Vi finar upp siffrorna lite i alla fall. Men ja, kanske kan göra så vi kanske får starta någon match framöver här och inte bara bli inhoppare, kanske. Och där är slut också. 1-4. Klart att det var lite tungt att möta Portugal ändå, det får man ju säga. Vi gör ändå vår ett mål. Får väl vara helt okej. Okay. Jag kom också på att vi mötte våran teammate, den här Palinja, eller vad han hette nu. 85 overall, mittfältaren i Arsenal. Han mötte vi, så vi mötte min teammate där. Klarade alla målen i alla fall, så det är väl alltid någonting. Men ja, nu är vi tillbaka. Det är match mot Bournemouth. Den tar vi i nästa video. Och vart ligger vi i ligan? 7 poäng på 3 matcher är väl okej ändå. 2 vinster, en oavgjord. Det ska bli lite kul att kolla vad andra har för lag. Undrar vart liksom en sån som Saka är. För han har de ju tydligen sålt. Jag hoppas ju inte de har sålt han till en Premier League-klubb. Vart så dumma. Det hade ju varit lite tungt. Men så här ser tabellen ut just nu. Det är jämnt. Vi har chans. Vi är ändå med i Europa League också, vilket är väldigt kul. Kan man kolla in vårt Europa League-tabell kanske? Eller kan man checka in något sånt lite snabbt här? Det här var Community Shield. Okej, vi var med i Community Shield, så alltså vi förlorade där tydligen. Emirates Cup bryr mig inte så mycket om. Carabao Cup ska vi möta Rochdale. UEFA Supercupen, den vann Inter alltså, okej. Här har vi lite grupp, så vänta, vi är inte ens med i de här, kommer jag på. Här kan vi kolla, var Leipzig med i Champions League eller Leipzig, är det någon som ser Leipzig? Där var Salzburg det där. Leipzig var inte ens med i, nej, Leipzig inte ens med i Champions League de heller. Vad besvika det blivit om jag hade gått dit. Här var grupper av det Lille, Aten och Shamrock Rovers. Det är väl ändå en grupp vi borde kunna ta oss vidare från. Real Sociedad där också. Helsingfors har tagit sig till Europa-ligan. Det var som fasen. Jag vet inte ens det. Jaha. Kanske inte kolla. Jag vet inte. Ja, men det där är vår grupp. Där är Leipzig, ser jag ju nu, ja. Där har vi dem, så de var i Europa League, jag tyckte väl. Det är vår grupp i alla fall. I nästa video kör vi väl på min första Premier League-matcher och så. Jag hoppas ni är nöjda med klubbvalet i alla fall. Jag tycker det blev ganska bra ändå. Jag trodde jag misslyckades i slutet att jag inte tog Leipzig. Men Arsenal kom in sista timmarna på deadline-dagen och ja, det jag tyckte det blev ganska bra ändå. Vi får se hur det går i ligan. 4 ligger vi i ligan i alla fall. Men det är allting för mig. Tumma jättegärna upp videon. Subscribe om ni är nya här. Så det är allting för mig. Hej då.